Hey, og velkommen tilbake igjen. Det her er Nico Grian. Vi skal gå gjennom enheter for vikt. Okay. Så enheter, vi prater om enheter. Vi kommer inte prata om min vikt. Om du vill hänga med så tittar du på sidan 83. Okay. Vikt har vi olika, vi har i Sverige i alla fall, använder vi gram. Det är vår standard. Gram är det. Men det beror på vad vi mäter, så vi använder ibland milligram. Eller oftast. Och sen hektogram. Och sen kilogram. Okej? Så här är det ett hela tiden. Ett här. Där är vårt mitten. Vill du gå dit, multiplicerar du med 1000, alltså 10 upphöjt till 3. Från kilogram till hekto, då multiplicerar du med 10. Det finns 10 hekto i ett kilogram. Från hektogram till gram, det är 100. Men om vi gör tvärtom, det är samma tal, men då dividerar vi istället. Så från gram till hekto, då dividerar vi med 100. Sen från hekto till kilogram, då dividerar vi med 10. Okej, så till exempel, jag har 8 kilogram. Jag vill göra den till hektogram. Så 8 multiplicerar jag med 10, så får jag 80 hektogram. Men om jag säger att jag har 3 kilogram, jag vill göra den till gram, så har jag 3 multiplicerat med 1000. Därför jag har 10 där och jag har 100 där, så det blir 1000. Så har jag 3000 gram. Vi fortsätter. Om jag skulle vilja ha 9 hektogram och jag vill göra den till milligram. Okay? Den som jag skulle göra är jag ska göra först till gram, så är jag, och sen till milligram sen. Så jag har 9 multiplicerat med till gram är jag 100 multiplicerat med milligram är ju, från gram till milligram är ju 1000, 100 är det. Okay. Då har jag 900 000 milligram. Ibland det är jättejobbigt att skriva alla nollor där, så det bästa du kan göra är att 9 multiplicerar 10 upphöjt till 2, det är 100, multiplicerar 10 upphöjt till 3 milligram. Så skriver du bara 9 multiplicerar 10 upphöjt till 5 milligram, som du har lärt dig i att göra grundpotensform. Okay? Så har jag 4500 milligram. Jag vill göra den till gram. Så jag ska dividera den med 1000. Så är det 4500. Dividera med 1000, så har jag bara 1, 2, 3, 4,5 gram. Okej? Okay. Och i princip den här vikten, vad det handlar om, enheterna för vikt. Okej? Okay. Så, vad du ska göra är att titta på några exempel till om du vill. Jag har inte gått igenom alla exempel här, eller jag har inte gjort de exempel som finns i boken. Du får titta på dem, och när du känner dig redo så går du till 4056 till 4073 i sidan 83 och 84. 85 förresten. Okej, okay. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.